Victor, are you ready? Take the presents. Oops. Lit too many? Okay, let's go, people. It's showtime. Okay. We got the smoke effect going. Cool. Ja, må han lever. Ja, må han lever ut i 100 år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i 100 år. Han lever. Hipp, hipp. Hurra! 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 Bara bom, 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 bom. Nu är det dags att vakna. Wakey, wakey. Om du sätter upp så får du lite... Börja med att blåsa ut ljuset. Får du titta här. Är det min födelsedag? Va? Är det min födelsedag? Nu ska vi ha lite pannkakor här med. Så.